Vi har varit hos organisationen Fridsro som är startat som ett barnhem, men just nu så är det en barnrättsorganisation som arbetar över hela Sri Lanka. De tre första månaderna så hängde vi med en ungdomsgrupp uppe i bergen. Vi lekte mycket lekar med dem, försökte ha lite engelska undervisning. Hemma i Sverige så arbetar jag med ungdomar och då har det känts naturligt att få engagera sig i barn och ungdomar utomlands. Så det har berikat mitt sätt att arbeta med ungdomar. Jag tycker att PMU-praktikant har hjälpt mig att ta det lite lugnare i Sverige. Att inte alltid känna att man ska vara där det händer, utan att vara nöjd med att vara där man är. Det tycker jag att jag tar med mig från mitt år som praktikant.